Och det får vi bevis på. Nej. Och det får vi... Och det får vi i allra högsta grad stifta bekantskap med här inne i vardagsrummet. God afton av denna extrainsatta nyhetsinsändning. Säger bara fan också, kuken är huvudet. Och så vill vi avsluta alltihopa med att säga grattis till dig Torbjörn som har namnsdag idag. God kväll. Och här in till mig så firas det just nu midsommar i vardagsrummet. Och vi går. God kväll. Ni tittar på en extra insats nyhetssändning av Pornikova. Midsommarfirandet har tagit full fart. Det ser vi inte allra minst i vardagsrummet. Där Bengt har i krokarna i teglet. God kväll. Ni tittar på en extra insatt nyhetssändning av Pornikova. Midsommarfirandet har tagit full fläkt och det har vi, får vi fixa ända fram tills dess så går det bra. God kväll och varmt välkomna till denna extra insatta nyhetsfitta. God kväll och välkommen till Pornikova där vi ikväll extra sänder ett extra knäcke. God kväll och välkomna till Pornikova där vi ikväll har extra kuk. Alltid något roligt att säga. God kväll och välkomna till denna extra insatta nyhetssändning av Pornikova. Midsommarfirandet har nu tagit fart och det är ju Bengt Fanders inte minst ett bra levande exempel på. Han befinner sig just nu i vardagsrummet och jag gungar som en stork fortfarande. Och därför avbryter vi just nu Pornikova för att gå vidare till nästa program som kommer klockan 21.00. Kung på kung. Ja, det var ju inte några fina bilder alls. Ja, de där bilderna var ju inte alls en julgran direkt. Ja, det var absolut inga fina bilder det där. Tack för att ni tittade på kvällens Pornikova.